Ook dankt het publiek en af van Jimpen met het overjaar daarna matchen om tweede prijs. Er was also Emil som vann tweede prijs ook even 1000 kronor. Det känns med gång, säger pojkarna. Och i den här finalen står alltså en iPad 3 och 2000 kronor på spel. Det är vinnaren som vinner den nämnda och tvåan vinner 2000 kronor. Inte fy skam det heller. Absolut inte. Innan vi sätter igång med den här finalen. Det är de två bästa killarna har avancerat. Så först att båda får en varm applåd. Tack. Hur många gånger tappade du där? Ja, droppade två. Hur många gjorde jag? Gjorde en eller två också? Det har varit en tuff väg hit för båda. Ja, så är det en eller två. Båda har varit riktigt grymma. Men nu ska vi se vem som är bäst. Samma format som innan. 30 sekunder var gånger tre. Vi tittar på svårighet, kreativitet och vi gör helt enkelt en helhetsbedömning utifrån de kriterierna. Minuspoäng lite sådär för om man tappar bollen. Och vi tar mer än gärna hjälp av publiken. Så om ni ser något ni gillar så se till att skrika och klappa och sådär så vi vet vad ni tycker är bra också. Om ni är redo grabbar så kör vi. Redo? Då kör vi! I like it. I hate the football. Trippel! Det där är inte lätt. It's so hard. Det är sekunder. Tre, två, byte. Jag har sagt innan när jag sa det igen. Ni som har varit här och tittat idag. Tobias, ni ska veta att ni har sett fotbollstrixning på absolut elitnivå. Det är alltså his nice trick, Marcus. Tio sekunder. Fem. Tre, två, one, två. Because we're wearing the same, like, stadium. So we did some shows together. I hate when I'm getting so funny, so easy. So, you know, they're playing the ball. Det är så hard to... Marcus Holmberg från Norrköping. En av Sveriges absolut bästa. Tre sekunder. Två och byte. Sista runden. Yeah. 10 sekunder kvar. Yeah, I know. Yeah, exactly. That's nice. Oj. 3, 2, och byte. Oj. Slut. Ett stort tack till grabbarna för deltagandet i hela finalen. Nu ska nu domarna överlägga vem som är vinnare här i Malmö Sail Week för
freestyle i trixining. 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 Ja. Ja, vad säger du domarna? Jag säger att jag vill först höra vad publiken tycker. Vem, man alltid, ja. Vem tycker att Marcus från Sverige var bäst? Vit t-shirt. Vem tycker att Tobias var bäst? Det var en landsförrädande publik, kan jag spontant tycka. Var. Är det upp till jobbarna?